får assisterande lagkaptensrollen direkt. Spela med Edvinsson. Simon Edvinsson som gick tidigt i draften. Stor talang såklart. Då börjar vi igång då med den här säsongen, rent matchmässigt. Första matcherna spelas ikväll här alltså för SHL-lag, träningsmatchandet. Och det är Frölunda alltså då här med röda tröjor. Som lägger med ett SHL-år i benen. Munchak. Edvinsson. Simon Edvinsson. Frölunda igen. Framför målet finns Niederback. Där finns han. Och här också läge för Jens Olsson. Edvinsson. Kommer han förbi Edvinsson? Ja. Får han skjuta här Lyxell? Håller inne. Nu är Frölunda fullt tag också. Lyxell upp på backposition. Koivisto. Och så kan Frölunda kontra. Nu kan det bli ett fritt läge. Ajamensa, det blir fritt läge här. Fritt framför Ekbom. Åh, oh, den tar i stolpen sen. Det är nära 3-0. Men kvick i både tanke och har bra speed då. Så att han, nämnde det tidigare, så alltså, tror väldigt mycket på hans säsong då. Hoppas att han får ett bra genombrott. Lash. Och i de här situationerna så är han otroligt bra. Det är han som spelar fram till målskytten Joel Lundqvist. Och redan nu så visar den här... Edvinsson gör det där riktigt bra i defensiven. Resolut. Till den här säsongen. Och spelar i numerärt överläget. Ja, hur glad du är. Du trivs under de här första minuterna. Ja, en häftig start och kul. Som byter. Sida. Edvinsson. Simon Edvinsson. Nummer 7 på ryggen. Reslig, fin skridskoåkning. Det har vi sett av den stora talangen Simon Edvinsson efter två perioder. Ja, framförallt kan du se hur mjuk han är fast han är så stor. Alltså han är 1,94. Alltså 1,95 eller 94 och 94 kilo. Men han svävar ju fram. Mm. Alltså det är det som man ser i storheten i en spelare. Svårt att jämföra med Niklas Lidström. Men just den här mjuka, goa stilen. Och så huvudet upp. Se vad de andra spelarna är. Jag är så positivt. Inte överraskad ska jag inte säga att jag är, men jag är glad att se en sån här back. Jag har precis startat en ny säsong och tanken är väl att börja så bra som möjligt med denna säsongen. Folk kommer hålla koll på Frölunda och folk kommer nu också hålla koll på dig då. Mm. Hur känns det inför säsongen? Nej, det känns spännande och ja, får hoppas att man gör bra ifrån sig då. Fyra mot fyra när Björk har pucken. Simon Edvinsson droppar. Edvinsson, elegant, bär han in pucken. Då skickar han in. Sen täcker pucken på ett utmärkt sätt. Passningen kommer från Ryan Lesch. Det är Frölunda! Den ändrar riktning, kallar det våld. Det är möjligt. Linus Näsén är väl sist på den. Placerad framför Brynäs-keepen. Upp i nättaket. Och Frölunda ledningen. Här är det Eklid igen. Oskar Eklid. Blomqvist. Oj, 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 hur gick det för Blomqvist? Oj. In framför. Så den här situationen är Edvinsson och Linus Lindström. Oj, det såg ju för Blomqvist. Oskar Nilsson vill ha den där. Nilsson över till Lindström. Och det är bra täckt av Edvinsson. Väldigt följsam.
verkar komma en spelvändning. Lajonen bär pucken. Lajonen letar mot Öberg. Öberg går mot Gasse. Upphakad blir han. Aktörer gäller för spel för Linköping. Robert Lantosi som skjuter via Simon Edvinsson upp i droppnätet. Ja, det är en riktig projektil som han får på där, Robert Lantosi, och Simon Edvinsson som offrar sig hänsynslöst för att täcka undan det skottet ifrån. Max Friberg, nytt nedlägg kommer. Tomkis behöver ingripa. Det var inte nästa möjlighet heller från Linus Andersson. Lyxell. Bra timing av Edvardsson där. Edvinsson där. Han ser majestätisk ut, Edvinsson. Häftigt. Så är det fysiskt spel för Edvinsson. Puck som Joel Lundqvist och Edvinsson kan tillsammans vinna tillbaka. Bra gjort av Edvinsson. Edvinsson ut till Murschak. En del spelare som alltså spelade match igår och måste spela extremt mycket nu. Situation där nere, en tackling som delas ut som publiken gillar. Men till slut fick Folin ordning på det. Titta, Murschak! Murschak sticker mellan två Timrå-spelare! Så... Första linan i Brynäs med Greg Scott, Gunler och Anton Redin. En är sen, bra vändning. Fint alternativ, Simon Edvinsson som har en orörd blick för det här spelet. Och så var det en passning. Edvinsson, Djurgårdsspelaren, nu känner ni tappade på Edvinsson. En pass till Ryan Rush och Armanis kan inte ta det! Nej, men helt anbarnet. Det kommer en pass ner. Det var Ryan Rush. Kläpp på den passningen från Simon Edvinsson. Sen med Frölunda som kör över Djurgården. Total punkt slut. Nej, men helt anbarnet, Johan. Han får någon övertro här i första läget som gör att man tampar ut pucken i egen zon. Sen vinner han en puckig egen zon och hissar iväg den där passningen som landar helt perfekt. Och sin medspelare. Ja, det där är häftigt. Kolla här. Titta upp med blicken. Hissen landar ju helt perfekt. Lägg av. Ja, lägg av. Goals from your stick tonight. What do you say about the pass from Simon Edvinsson? Yeah, that's a world class pass. I mean, you don't see many players being able to make that pass like that, and it landed perfectly right as I was turning right on the tape. I mean, you couldn't have done it any better. And he's a special player, and he continues to impress game in and game out. And it's fun to see his upside continue. Ja, Simon Edvinsson, supertalangen som jag nyss jämförde med Victor Hedman. Ja, faktiskt till och med en blandning kanske av Victor Hedman och Rasmus Dahlin, för jag ser storheter i båda de här spelarna i just Simon Edvinsson. Murschak, Edvinsson. Edvinsson in framför Armalis och pucken glider för Djurgården. Linus Andersson, bra spel i mitten tänkt för Noah Östlund och Edvinsson där nere. Tar hjälp av radarkompisen Folin. Edvinsson spelar där borta och det är mål för Frölunda. Det är mål för Frölunda, det är ett fjärde hemmamål. Edvinsson tar tag i grejerna. Ja, men alltså kolla på Simon Edvinsson. Elmer Söderblom. Lundqvist, Joel, finns inne i slottet. Och där får han pucken! Oj, vilken räddning. Och här är nästa! I mål! Elmer Söderblom, 2-1 Frölunda.
Edvinsson söker och letar. Och vad blir det utav det här? Pucken är inne! Max Friberg spräcker nollan i Skandinavien. Edvinsson spelar och Karlsson och Rifall. Folin. Edvinsson. Och det är farligt och pucken går inte in. Jo, den går in. Den går in för ett Frölunda ledningsmål. Med och att Söderblom är på hans klubba dessutom att pucken studsar lös. Jag kan ha fel i första läget. Står Ryan Lash helt sopren när han ska styra pucken och styra han ut den. Ben Thomas kan knappt röra sig men gör det ändå. Ta sin position, fick ont i benet någonstans. Här är Johan Sundström. Det var en stor räddning, viktig räddning. Bra läst av Virtanen. Edvinsson har börjat också den här matchen bra. Nummer 7, Simon Edvinsson, född 03. Blomqvist, bra spelat och det är nära att det blir ett genombrott där Edvinsson med brytningen. Chanser för att göra mål i den här matchen minns allt, men Rubin har varit bra. Söderblom. Ja, bra gjort. Edvinsson! Och så är pucken i mål. Men... har med sig Söderblom. Barsek tittar efter passningsalternativ, hittar Edvinsson! Och på returerna, den tar Malmö spelare hand om. Ratti tar en strul iväg och den är i ribban. Även om det jublas för mål. Var det mål eller inte för Simon Edvinsson? Ja. Det ska kollas där. Ja, jag förstår det. De åker ut och kikar i alla fall. Ja, men han tar sig in. Det är... här vinner man dueller. Det gjorde man inte innan man tog timeouten. Nu flyttar man upp Edvinsson Friberg och det är så man skapar det läget. Den är i ribban, va? Ja. Istället Patrik Karlsson. Släpper för Johan Sundström. Sundström försöker peta vidare för Ryan Lash som gör också. Så Lash hittar den passningen! Och då är han målskytt för första gången i sin korta SHL-karriär. Simon Edvinsson som kvitterar för lika på ett för Frölundas del. Och naturligtvis... Bodas där nere, Edvinsson. Där Folin bara trycker bort Skellefteå-spelaren och ger pucken till Edvinsson. Och kan peta fram den på till Joel Lundqvist. Joel Lundqvist lämnar den för Simon Edvinsson. Simon Edvinsson in mot Nässén som tittar på domaren. Ska jag inte få en utvisning med mig i det läget? Då sa domaren nej. Och då kommer Edvinsson och så skjuter han högt upp mot... i duell med Niederbach. Edvinsson. Edvinsson. Och så här kommer Edvinsson mitt i ett Luleåbyte. Skottet går mot den bortre stolpen. Frölunda blir kvar i offensiv zon. Nässén gör det bra. Avvaktande utvisning. Nässén gör det fortsatt bra. Edvinsson skjuter. Bra täck av Kinemin. En trött Kinemin. Frölunda spelar 6-5. Flera trötta Luleåspelare efter långt byte. Avvaktande utvisning. Johan Sundström. Sundström håller i. Edvinsson. Folin. Mer Edvinsson. Edvinsson laddar. Skottet utanför. Simon Edvinsson. Elegant från den unge Edvinsson. Hur långt kommer han? Han passar in centralt mot Murs. Och så Simon Edvinsson. Edvinsson skjuter. Oj, vad bra han är. Simon Edvinsson. Fostrad i HK Kings. Här kommer han på nytt. Titta. Han liksom så elegant lider. Det ser ut som att han åker allmänhetens åkning och ändå går det fort som attan. Edvinsson, titta på den dragningen. Och så kommer det till. Och Jesus. Tredje länken är där nere i häften. Det är Folin som står upp här vid mittzonen väldigt bra. Så de två fysiska backarna i respektive lag visar direkt att de är med på banan.
Här kommer matchens första utvisning när Edvinsson drar sig fram i banan, juniorbacken. Som också. Ja, det gick bra. Tom Nilsson liksom böjde sig lite i tacklingsögonblicket. Larsson som vinner tekningen mot Holland, så sticker direkt göteborgarna i djupled. Edvinsson tar fram också, finns yta på vänsterkanten men tappar puck. Kontrollen för en stund, Edvinsson. Ja, jättefin kontrollerad ingång här av Edvinsson. Har vi sett det några gånger redan inledningsvis här. Hjälpropp, han åker rakt in i Christian Folin. Det var som att köra in i ett betongfundament där. Det tog tvärstopp. Här är Simon Edvinsson. Undan med stöten. Elmer Söderblom tar hand om det. Joel Lundqvist, bäst att teka hela ligan. Vinner även den där när Edvinsson plockar in. Släpper vidare bara då. Det var bra gjort av Växjö. Nätten in här med sig Holm. Berg pressas ut i sarghörnet av Edvinsson, som också tar med sig pucken därifrån, och så löser han det där. Vilken skridskå, han bara kliver fram. Lasu har med sig alternativ centralt, försökte nå en. Edvinsson kommer långt. Själv där. Att få tillbaka den här pucken, hittar vidare. Här Folin, och det där gör ont. Det är så häftigt att se det här med Lars som oftast hittar en passning för mål. Här får han tiden och går han in själv. Något turligt kanske. Och kolla här! Sundström! Edvinsson. Edvinsson. Edvinsson! Som alltid tittar efter en kreativ lösning. Han är så... Räckvidden där är ju... Nej, Detroit slickar sig någon munnen när de tittar på Edvinsson. Bra spelat av Spacek, mera från Edvinsson. Folin över till Edvinsson. Ja, skickligt. Edvinsson, och så skjuter han in för hemmalaget. Flera skottmöjligheter här, och Edvinsson som gör det skickligt. Men det vi ser för någonting av den här stortalangen som kommer upp här, det är mycket, det är hybrider av olika typer av spelare som vi har haft på resan. Jag går tillbaka till när jag följde på en annan kanal, Leksands IF, när de hade Oliver Ekman Larsson som var upphåsad. Och så tittar jag på den här killen. Wow, vad är det som händer? Och då menar jag att vi har sett olika byten. När vi börjar prata om honom, ja, då får gå vi in och klicka på alla hans byten och säga, men herregud, vad är det han har för någonting? Spelförståelsen, passningsspelet, går i rätt lägen. Det finns massor. Det finns massor. Massor. Hjälp mig, Petter. Men en sak som vi tittar mycket på, det är ju flest drivna spel som man har i SHL just nu. Det är alltså varje gång man driver pucken framåt, över linjerna. Mm. Och det är att man är involverad i spelet. Och det är Simon Edvinsson. Han är alltså mest involverad av alla spelarna i SHL. Avgörande för det kreativa spelet. Ja, han vinner. En del att han använder sitt fysiska spel, som man inte gör i tacklingar. Men upp med huvudet, så fort han har pucken, och så levererar passningen. Och vad gör han efter det då? Ja, då följer han ju vidare såklart, för det är ju en offensiv back det här också. Han är inte bara nöjd med att vara i egen zon. Hitta, driver blå linjen, offensiv zon, och en myra in där till Rosalie Olsen i det där läget som skulle ha gjort mål, tycker jag, om jag hade varit Simon, hade jag sagt så. Ser vi det här också? Lite problem. Ja, tre stycken Malmö-spelare sätter en enorm press. Det är ju lätt att bara dumpa iväg pucken långt så det blir en icing och liknande. Inte 18-åriga Simon. Jag lägger en lobb. Jag lobbar ut den. Alltså Rasmus Dahlin, det här SM-slutspelet, hans insats och individuella skicklighet och briljans skulle jag säga, utmanar jag er med nu. Och jämförelse kanske ni inte vill, men jag hävdar ändå att det är precis det vi ska. Okay. Ja, nej, men om man jämför här då med Dahlin, så är det ju så att Rasmus var ju mera offensivt lagd, som vi ser på den här spiden här. Där är då, där man är ju ytterkanterna längst ut, så tillhör man då toppen av ligan. Man är bland de bästa i ligan på det. Och där ser vi då den här röda som är Dahlin. Där ser vi skapa målchanser och driva spel. Där är de alltså i toppen av ligan båda två. Ja. Mm. Men den stora skillnaden som vi kan se här, det är ju försvarsspelet, där vi ser att Simon då är den här turkosa eller blå, eller vad man kan kalla det, är mer. Och dessutom så hade Rasmus Dahlin, ja, som vi ser här, han hade ju mer offensiva starter. Han var i en skyddad roll. Offensiva starter betyder att man startar i anfallszonen. Medan Simon, han har bara 30% offensiva starter och får starta i jobbigare lägen i egen zon. Så Rasmus var lite skyddad i sin roll när han kom. Jag vill bara veta, ja eller nej, är Simon Edvinsson en man för Johan Garpenlövs OS-landslag i Peking? Ja eller nej? Ja, om man visar en match innan matchen. Ja, man fortsätter. Ibland är det svårt att få svar.